tack! Idag så fortsätter vi med min matvecka och idag så tänkte jag göra någonting som jag kallar för min hälsotallrik. Låter super stockholmskt, men det är inte alls särskilt stockholmskt. Det är bara en tallrik med grönsaker. Man kan ha vilka grönsaker man vill, men de grönsakerna som jag älskar och brukar använda är...